Kommissionslandmätare Oscar Ekström kom till Bondaryd 1857 för att slutföra det laga som påbörjats i bygden på 1840-talet. Han var en föregångsman som gick i spetsen för att införa nya jordbruksmetoder i bygden och satte sitt eget jordbruk i mönstergillt skick. Han var också den första ordföranden i den nyinrättade kommunalstämman från 1862 fram till 1880. Men helt lätt var nog inte hans jobb som kommissionslantmätare. Trots sin omvittnade duglighet står det i en anteckning från sommaren 1881 om honom att ”för åtskilliga fel i ämbetet dömde att mista ämbetet under ett års tid”. Många var det som ansåg sig orättvist behandlade vid införandet av laga och som därför gick till kronofogden och tinget, något som Oskar Ekström fick kännas vid. Oskar Ekström dog 1885 i vad som står noterat som ryggmärgslidande.